finska. Men stanna nu och hoppa ut. Det är såhär. Så jag suger in ballen av mig. Jävla bögar av. Vad kör han nu? Kyss mig. Vad sa du? Anna Moore, how come? Nej, finish level. Men det är gott. Hoppas det till honom. Lycke! Jag är dom där din jävel, jag skannar ni om det, jag fattar vi aldrig. Vi skojar lite, vi hade lite kul, vad fan är det här?